röst. Med tanke på er historik och så bör vi komma hem och göra hemma sak. Vem var det? Ingen. Ska du inte bada, Steffi? Nej. Jag har mens. Har du mens? Varför gömde du för bilen? Vi hade brutit oss in i hans villa. Kan du visa mig? Sminkat. Ja, fint. Det känns inte som någon som skulle bryta dig in någonstans. Det är ju ganska riskfyllt. Chérie, je m'adresse à toi. Avec toi, chérie. La vie est belle. Han har varit. En dålig person. Jag vill få rätt person.